överens. Ja. Skulle jag attacka på städer nu? Ja, på städer, ja. Auri, du gör samma sak som innan. Städer. Charge på mig. Sen och gärna. Oh, kom hit. Kommer tailpipe, kanske blir jävligt. Nej, han hann inte. Jag hade så bra MP så jag poppar inte Shroud. Kanske ska göra ändå bara för att inte vara grupp. Balakir. Ja, allt är mästrat. Ja, det är nog bara jag som var dum och stod för länge på dotten istället. För att han inte gjorde något dumt. Tailfight eller så. Riktigt bra. Hit. Hit. Lloyd. Ja. Du ska... ja. Du ska vara mitten på... Ja, hit. Jag var... lite seg. Marcus. Noll TP. Ja, TP hade varit helt nice. Hit. Hit och charge nu på sin. Förstår jag, ja precis, försök ställa dig så långt bak man kan där, för den är så jävla... dead, critical. Wow! Wow. 400 AP. Bra healat, ja. Ni två. Hit. På mig. Charge på Anna. Critical.
Lloyd. Marcus. Marcus. Switcha target ni två. Hur är han nu? Och gå se då. Ja, det är suveränt, ja. Det här var ju skitbra. Jag sa att det här försöket räknas nu då. Man berättar en till Frey. Sista försöket till hittills. Bara 5 stack. Det är killen, tror jag. Det är person som skulle sätta fel. Vi har bra MP. Yes. Daxin. Är det bra tillfälle att poppa på känns och sånt förresten? Ja, alla dam. Allting kan göra. Kan man bara stå och mjuka hur hårt man vill, liksom. Som Johanna sa, var beredd nu, för det sprider ut det sen in till A1, alla som inte får vulnerability. Vi tedder. Hit. Hjälp Johanna. Mycket bra. Eye for an eye, Johanna, om du har det. Lloyd. Virus på honom. Har den. Bra gjort, Auri. Tether. Tether. Och charge. Charge på Vivi. Hjälp, hjälp. Helt. Nu. Nej. Bara två. Vad var det som hände där? Alla springer till A. Det är bara Marcus, Sin, Auri, Lloyd som ska vara där. Det var fler som sprang in. Mm. Ha fokus nu. Eye for an eye, om någon har... Hit, borta ifrån Lloyd. Fedde, hjälp Sin på A sen. Hjälp Sin på A, hjälp Sin på A. Tack för Eye for an Eye. Little rip. Vivio har. Yep. Virus så fort ni kan, det är 2 sekunder kvar. Jag har virus. Jag skulle gärna behöva TP om det går, jag vet inte hur ni andra, om ni behöver TP. Jag behöver. Heat. Heat, short. In på chargen, hjälp Sin där så här, ni som inte får. Betala ställ, logo. Ställ. Ja. Ja. Tillbaka in i mitten nu, tillbaka in i mitten, fort. Gogo tanka eller? Ja, gogo tanka. Marcus, dra LB-supporten, fyll. Tar över. Enrage. Har tagit över. Fan, nu står han jävligt dumt där, jag måste vrida honom, fan kommer jag ta skada. Heat. Tether. Hjälp Gogo i mitten. Hjälp Gogo i mitten. Hjälp Gogo. Mitten. Bra. Kom igen med potions. Ner. Critical. Gogo har. Gogo behöver. Är det någon som har Eye for an Eye? Nej. Johanna kastar Eye for an Eye. Ja, kasta virus så fort du kan när den har gått ut. Kommer få en till. Ja. Säkert soil i mitten, säkert soil i mitten. Jag har ingen. Hjälp Marcus. Gå över. Tillbaka till mitten direkt nu, hörni. Direkt mitten.
Heal upp folk. Gogo är tankar, Nuka den. Nuka. Allt, dots. Focus. Heala Gogo. More dots. Obsent, 1%. Kom igen nu. Heala Gogo. Heat, light, speed ut. Dance in rage. Jo! Yes! Ja, wow! Det är svårt!